Lige dunken sin frei, wer kann sie erraten? Sie fliegen vor. Ur årtusens damm, ett mystiskt spöke i nutiden stiger fram. Begreppet folkförsvar kan här tolkas dubbelt. A. Svenska folket ska försvaras. B. Detta försvar är hela folkets ansvar. Vad är det då vi har mer konkret som är värt att värna? Det kan gälla natur, miljö och resurser, kultur och demokrati, välfärd och trygghet. Försvar är ju något som förknippas med militära resurser. Man tror att hotet är ett militärt angrepp med invasion över hav och land av främmande trupper. Är det verkligen det största hotet mot Sverige idag? Nej, för den som vill komma åt Sverige finns mer näraliggande metoder att tillgripa. Metoder som är både billigare och smidigare, mer effektiva och mindre riskfyllda. Det kan handla om att ockupera styrhytten, att ta över viktiga ledningsfunktioner. Och är inte detta just vad som har hänt? Mycket talar för det. Vad kan då vara syftet med ockupationen? Gäller det geopolitik, maktspel och stormaktsintressen? Gäller det kamp om territorium och naturresurser? Gäller att ändra vårt samhällssystem så att Sverige inte kan framstå som något föredöme? Gäller att knäcka svenskarna, ta ifrån oss gemenskap och stolthet för att kunna härska genom att splittra? Eller handlar det helt enkelt om ett gigantiskt sociologiskt experiment, att några är nyfikna på hur långt det går att driva ett folk och att just svenskarna där framstår som särskilt intressanta? En andra fråga blir, vilka är det som nu har ockuperat oss och tagit över ledningen av Sverige? Handlar det om några slags mystiska rymdödlor? Den frågan ska vi här tills vidare lämna därhen. Låt oss bara kalla dem dunkla krafter. Oavsett vilka och med vilket syfte så har vi idag facit, kan se hur dessa krafter har lyckats. Klart är att man går fram under en godhetsagenda. Man säger sig företräda humanitet. Sverige är ju ett konsensussamhälle. Nästan alla rör sig åt samma håll som alla andra, som i ett fiskstim. Det kan då räcka med att få kontroll över de funktioner som styr stimmets riktning. Lyckas bara det, så kan man plötsligt vända riktningen för hela stimmet. Vilka instanser kan det då handla om? En viktig instans var naturligtvis det statsbärande partiet, Socialdemokraterna. Det fick 1986 sin ledare utbytt. Med Ingvar Carlsson som S-ledare pläderade Socialdemokraterna i folkomröstningen 1994 för ett svenskt EU-inträde. En majoritet på 52% röstade sedan ja. Redan 9 år tidigare, 1985, hade den så kallade novemberrevolutionen ägt rum. Det vill säga den kreditavreglering som drevs fram av Erik Åsbrink och andra S-märkta ekonomer. 1989 släpptes även valutaregleringen, varigenom mer kapital investerades utomlands. 1990 följde en bankkris och sedan en valutakris. Räntan nådde 500%. Och massor av företag gick omkull. Full sysselsättning var därefter inte längre ett överordnat politiskt mål. Viktigare var inflationsbekämpningen. Därmed hade den svenska modellen skjutits i sank. Så här kan en tidslinje se ut över vad som hände under en 10-årsperiod. Ett mönster började också märkas att ledande socialdemokrater kunde gå över till näringslivet. Där fanns alltså inga ideologiska skiljelinjer. Ett exempel är Thomas Östros,
Först finanspolitisk talesperson för S, sedan vd för Bankföreningen. Socialdemokraterna har blivit ett parti som alla andra. Och alla andra partier har blivit som Socialdemokraterna, kan man säga. 7 riksdagspartier har samma inriktning i viktiga frågor. Som MUF-ordförande deklarerade Fredrik Reinfeldt att välfärdsstaten måste nedmonteras. Att välfärdsstaten är omöjlig som konstruktion. Ja, jag måste ge ärliga svar. Jag måste ge en tydlig signal till svenska folket att tro inte på bidrag i framtiden. Tro inte på politikerna. År 2006 blev samme Reinfeldt statsminister och kunde ta itu med nedmonteringen. Men nedmonteringen hade påbörjats redan när hans partikollega Carl Bildt var statsminister i början av 90-talet. Med Bildt vid rodret ökade invandringen dramatiskt. Med Fredrik Reinfeldt vid rodret ökade invandringen än mer. Så här såg den samlade bilden ut under efterkrigstiden. Innan vi går vidare, låt oss höra hur Göran Rosenberg argumenterade 1996. I polemik med bloggarna Frågor skrev han om invandringskritiker. Förutsätter att det finns ett på förhand givet Sverige som bara tål ett visst mått av kulturella och etniska påfrestningar. Det vill säga att det finns en gräns för hur mycket främmande influenser ett samhälle orkar med. Varje ny främling tycks belasta en förutbestämd kapacitet hos samhället att anpassa och försvenska vederbörande. Med en sådan uppfattning återstår bara att definiera målet för den nödvändiga anpassningen, svenskhetens kärna, och att fastställa den kulturblandningens smärtgräns bortom vilken anpassning är omöjlig och samhället hotat. Alltså, någon bestämd gräns för invandringen till Sverige kan inte sättas. Den ska kunna bli hur stor som helst. När invandringsminister Tobias Billström 17 år senare undslapp sig en formulering om invandringen underförstått att en gräns kunde finnas, blev han hårt angripen i massmedia. Samma sak då SVT-programmet Agenda på en debatt satt rubriken Hur mycket invandring tål Sverige? Den politik som bedrivits har heller inte känt vid några begränsningar. Antalet beviljade uppehållstillstånd har ökat dramatiskt decennium för decennium. Under 1980-talet var antalet putt i genomsnitt 20 000 per år. Sedan regeringen Reinfeldts tillträde ligger årsgenomsnittet på 100 000 per år, alltså en femdubbling. Samtidigt har sammansättningen förändrats. Tidigare kom de flesta invandrare från övriga Norden och sedan från övriga Europa. Nu kommer de flesta från Afrika och Asien. Även personer utan ID-handlingar får stanna. Det handlar inte om personer som efter politisk verksamhet söker skydd undan förföljelse. Nej, det handlar om överbefolkning och personer som söker ett bättre liv. Bara en minoritet finner ett arbete i Sverige. Få klarar sin egen försörjning. De flesta hamnar i bidragsberoende, försörjda av skattebetalarna. Utrikesfödda utgör 15% av befolkningen men tar 60% av ekonomiskt bistånd. När stat och kommuner får stora utgifter för invandringen blir det mindre pengar över till annat. Det sker en undanträngning och då blir det mindre över till vård, skola, omsorg och rättsväsende. Undanträngningen gäller även bostadsmarknaden. Alla som kommer hit måste ju ha någonstans att bo. Mer resurser går nu till nyanlända utlänningar än till infödda svenskar. Så kallade papperslösa får i praktiken gratis tand- och sjukvård. Unga män kan få en service med högsta hotellstandard. På deras boenden finns en personaltäthet som svenska äldreboenden inte kommer i närheten av. För svenska gamlingar är det inte längre självklart att kommunen har råd att ge dem ett helt ägg till frukost. Över nyanlända utlänningar formligen gödslas det med bidrag. Bara ett exempel i mängden. En trebarnsfamilj kan få ut 250 000 kronor retroaktivt i föräldrapenning. Alla bidragen är generöst tilltagna. Det blir många miljarder över att sända till sina hemländer varje år. För att summera. Dels har vi den stora mängden av utlänningar från fjärran kulturer.
Dels har vi generositeten, kravlösheten och orättvisorna. Sverige har blivit en hela världens socialbyrå. Denna utveckling har gått i tre steg. Först tillkom sociala rättigheter personer med svenskt medborgarskap. Sedan utvidgades detta till alla med PUT, permanent uppehållstillstånd. Nu gäller det svenska åtagandet en var som satt sin fot på svensk mark, även det som uppehåller sig illegalt i vårt land. Till detta kommer att kommuner tvingas ta emot nya utlänningar fast de varken kan eller vill göra det. Migverket bestämmer. Och nyhetsflödet har kommit att domineras av nyheter med anknytning till invandringen och mångkulturen. Så omfattande har invandringen blivit att det får demografiska effekter. Detta märks särskilt i skolorna. Svenska folket håller på att bytas ut. Kan detta ske utan protester? Säkert är att makthavarna gör vad de kan för att motverka opposition. Allt sedan massinvandringen tog fart på 1980-talet har det kampanjats mot en påstådd främlingsfientlighet och rasism. Dissidenter har blivit registrerade av Expo och på annat sätt med yrkesförbud och andra repressalier som följd. I arsenalen har ingått inte bara uthängningar i stora massmedia utan också oannonserade hembesök hos dissidenter med kamera och mikrofon. En kultur av ängslighet och rädsla har därigenom skapats. Personer som beslagits med någon icke-politiskt korrekt formulering har ofta avtvingats offentliga avböner. I kampanjandet har ingått att ifrågasätta existensen av ett svenskt folk, en svensk kultur och en svensk historia. Museikampanjen att störa homogenitet är exempel på hur skattemedel används för att omprogrammera medborgare. Annars är det massmedia som här spelar en nyckelroll för att så att säga uppfostra i mångfaldstänkande. Detta gäller inte minst public service. Ambitionerna gäller inte bara mångkultur och mångfald som det heter. Det gäller även feminism och HBT. Det som tidigare sågs som udda ska göras till en ny norm. Journalisterna går i takt. Hur har de dunkla krafterna burit sig åt? Då är vi tillbaka till frågorna i inledningen. Klart är att med på tåget har man så att säga fått alla partier, facket, näringslivet, kyrkan, idrottsrörelsen, hela utbildningsväsendet, alla stora massmedia. Hur det konkret har gått till kan vi bara spekulera om, men möjligen har man genom lobbyverksamhet A. fått in rätt personer på nyckelposter, B. direkt påverkat personer på nyckelposter, C. indirekt påverkat nyckelpersoner genom deras omgivning, D. styrt massmedia och det offentliga samtalet, avgjort dagordningen, agendan, E. påverkat unga politikerämnen på tur för positioner. Avslutningsvis, låt oss lyssna på en person som kanske vet en del om lobbyverksamhet. At this point in time, Europe has not yet learned how to be multicultural. And I think we're going to be part of the throes of that transformation, which must take place. Europe is not going to be the monolithic societies that they once were in the last century. Jews are going to be at the center of that. It's a huge transformation for Europe to make. They are now going into a multicultural mode, and Jews will be resented because of our leading role. Ett mystiskt spöke i nutiden stiger fram. Det är den ökända hästen från Troja, moderniserad. I'll see. Digga dem.